Tjena, nu är vi jag tillbaka tillsammans med... Mig, Jon, hallå. Hallå. Hej, vad är det som händer här egentligen, Adde? Ja, vi måste ju gå ut, vi måste ju tyvärr säga att 60 sekunder kommer läggas ner, tyvärr. Vi har inte, det är ingen som vill se den kan man säga. Nej, det kanske blev lite för väl internskämt för oss två. Precis. Mer än vad det var kul för någon annan. Ja, så att vi skapar en ny grej, en podd som ska heta, ja, det är Gott i kaffet tycker jag väl. Ja, men Gott i kaffet, för att det här ska ju vara någonting som man kan lyssna på som är gott till kaffet. Liksom. Ja, ja. Den här lilla extra skopan kaffe eller extra biten socker eller kanske extra lilla skvätten med mjölk eller vad man nu vill ha i. Ja, precis. Tänker jag. Ja, exakt. Och sen att... Eller den här kakan kanske? Nej, jag är diabetes. Ja, äpplet. Äpplet. Eller bananen eller någon annan frukt. Eller man är ute och går. Ja. Ja, en skön podd. Precis. Ja. Det känns schysst. Ja. Så vi kan ju börja här. Upplägget för podden, det är ju också... Att vi kommer ju med två eller tre ämnen vardera. Precis. Som vi ska diskutera lite. Ja. Så är det inte mer än så, utan ja. Vi kan väl köra igång. Ja, det tycker jag. Vi kör igång. Hej, det här är podden Gott i kaffet med mig, Adde. Och med mig, Jon. Det här är ett program där ni kan luta er tillbaka, hålla kaffekoppen i handen, hänga med. Eller ta en promenad, lyssna i bilen. Eller i badet. Så häng med så kör vi. Ja. Gott i kaffet. Gott i kaffet. Jag kan väl börja då? Ja, men varsågod, Adde. Jag börjar med simulatorspel. Jag visste ju att det här skulle komma. Ja, men börja. Vart vill du komma? Jo, alltså... Du måste börja lära dig simulatorspel. Alltså... Det här, alltså Farm Simulator. Man åker runt, man kan koppla av. Efter till exempel när jag har spelat... Call of Duty, då vill man varva ner i hjärnan, va? Och då startar man Farm Simulating eller Car Mechanic Simulating. Riktigt kul spel, man bygger bilar, renoverar dem, alltså det är så kul. Ja, jag, för er som inte vet här på mediebyrån så Adde, han pratar ganska ofta om just det här med simulatorspel. Och jag ställer mig ofta på den andra sidan av att vara lite mer kanske negativ eller skeptisk till just simulatorspel. Jag vet inte om jag ska krypa till korset nu eller om du ska få utveckla lite mer. Vad är det liksom vad är det du gillar med de här simulatorspelen? Jo, men det är det här med att man ska kunna, alltså man kan göra så mycket evighetsspel. Alltså det är ett evighet, man kan köra på en månad med samma bondgård liksom och tjäna pengar och odla massa, ja, allt liksom. Jag tycker det är så kul. Det är lärorikt också, även när man bygger bilarna till exempel. Nu lagar inte jag bilar själv i verkligheten, men det är kul att renovera dem, sälja dem. Ja, sådär. Nu har det kommit Car Mechanic 2021 och det ser jag fram, det ska jag köpa. Det kostar 299 kronor, så det funderar jag på. Där kan man också tvätta bilarna nu också. Du skrattar. Jag skrattar. Och det blir väl... Jag vet inte, det är väl någon kondensören i mig som tycker att det blir befängt att man någonstans lägger ner tiden på att göra sådana här spel som kanske vid första anblick känns kanske ganska larviga. Men det är ju ett möjliggörande och det är ju faktiskt möjligheten om du är bilintresserad men du kanske inte har råd till en bil eller vad det nu kan vara. Mm. Att du då kan få leva ut din dröm i det här spelet faktiskt. Så det är någonting som slår mig nu när vi pratar om det. Precis. Att den breddar ju för saker att du faktiskt kan ha möjlighet av att göra i livet. Exakt. Och det här Flight Simulator-spelet. Mm. Alltså jag kan leva ut min pilotdrömmar. Visst, jag är inte så jäkla bra på att landa. Jag landar oftast nu på taket istället för hjulen. Mm. Men okej, det är en helt annan sak. Men i verkligheten då hade du varit förödande om jag hade kunnat sätta mig bakom ett plan och landa. Det hade ju kostat människors liv. Nu kan jag leva ut min dröm utan att det sker någon skada. Mm. Det är också bra. Det är jättehärligt. Ja. Och jag ska väl krypa någonstans. Jag tänker att jag kan här nu krypa till korset ändå. Ja. Jag har
när man tänker efter, det är ju inte på ett sätt är det att spela, men ändå så är det ett aktivt deltagande. Det finns någonting som heter Swift, stavas med Z, Swift. Och det är ju för cyklar. Jag har som en Agrimize som jag sätter upp min cykel, eller sätter min cykel på och kopplar till min dator. Och då tränar jag. När jag sitter och cyklar på cykeln då inomhus där, så är det som ett dataspel då, så att det finns en bana som man cyklar då, och det är online med andra personer, så att jag brukar ju träna på vinterhalvåret med mina vänner, och det är väl en sorts simulator måste det vara ändå. Ja, det är det ju. Det ser lite roligt ut, jag vet hur. Ja, du vet vilket det är. Ja. Kan man fuska? Ja, tyvärr. Det är kul. Ja, men ska vi gå vidare då? Absolut. Kanske? Ska vi ta varannan? Ja, det gör vi. Jag tänker, människor du trodde du kände, men verkligen inte kände. Jaha. Jag kan dra ett exempel. Jag tycker det här är så fascinerande. Att man någonstans, jag hade gått ut gymnasiet. Och bara några veckor senare så är jag ute på stan. Och då ser jag en person som för mig, jag tror, har gått i samma gymnasieklass. Och då går jag fram till henne och bara kramar om henne. Kul att se dig, typ så här, tack för festen och så här. Börjar köta. Och så står hon, du vet, som ett frågetecken. Hon bara, Till slut, jag liksom efter typ så här 3-4 minuter inser att jag känner ju inte den här människan. Det här är ju helt fel person. Okej. Det blev jättekonstigt. Ja. Så då bara, oj, nu blev klockan mycket här, nu har jag lite ärenden. Så att, har du någon sån historia? Men det hände mig för någon vecka sedan. Jag trodde det var du som stod och bakade med någon som hade blivit på. Ja, men det såg ut som du. Ja, ja, men det var exakt som du. Du gick i alla fall inte fram och sa hej, Jon. Men jag skrev ju till dig. Ja, du skrev till mig, men du gick inte fram till den där personen som du trodde var mig. Nej, hade ju blivit väldigt konstigt. Ja, jo, men jag såg, men det var, jag tänkte, ni stod ju och diskuterade en tag, nu så hade de blivit påkörda eller någonting hade hänt. Och så jag tänkte, jag låter Jon vara där för att han verkar vara sur. Och så tog du iväg på din blåa cykel. Jag har ju en silverfärgad cykel med lite blåa detaljer, det har jag. Och sen så har jag en svart cykel. Ja, men den såg ut som din. Ja. Och sån här tajta cykelbyxor. Nu är vi här, nu bara går fram och tillbaka. Det är inte jag är okay, ledsen. Men, okay, ja, men fast det är det. Människor du trodde du kände, men verkligen inte kände. Ja, exakt. Ska vi ta din andra? Ja, absolut. Alien 3 måste vi diskutera. Nu blev du tyst, men jag älskar den filmen. Okej, men vi har ju pratat här på jobbet tillsammans ganska mycket om just Alien 3. Eller du har bara sagt att du gillar den. Men vad är det du... Gillar du de första två filmerna? Ja, jag gillar alla. Men jag gillar också trean. Men vad är det med trean då? Ja, men det är ju slutet kan man säga när hon sjunker ner där. Men det blir ju inte slutet, det finns en fyra också. Ja, men den har inte jag sett. Va? Nej. Men vad är det du... Vad menar att det bara är Alien 3? Ja, men den tycker du att den är bättre än 1 och 2 till exempel? Jag tycker alla tre filmerna är lika bra. Men vad är det då du gillar med 3 liksom? Ja, men den är mer, jag tycker den är spännande, lite mer effekter och fullt och sånt. Den är bara filmad. Men du tycker inte effekterna, om man kollar effekterna i 1 och 2, jämför man dem kanske med dem i 3? Nej, det är ju lite billigt alltså. Alltså första filmen är ju studioaktigt, det ser man ju direkt. Jag kan dra massa filmer, så här, till exempel Star Wars 1, det är ju så, det är green screen och alltihop. Men det ser fortfarande bättre ut än Alien 3. Nej. Alltså, så du menar att Xenomorphen i Alien 3, när den typ springer som en hund eller vad fan det är. Du menar att den datagjorda blockgrafiks Alien är snyggare? Ja. Än... Alltså vi har olika smak där. Mm. Jag gillar ju alla Gudfar-filmerna också. Ja, men det är väl inget fel. Det är väl många som är. Ja, Änglagård-filmerna också.
Alltså, vi kan sitta här en hel dag och diskutera. Jo, men vad är det just med trean? Du har inte så hakat dig fast vid att ja, men jag tycker, trean. Ja, men jag tycker bara det. Eller jag vet inte vad det är. Tycker du Sigourney Weaver gör ett bra jobb i den? Ja, riktigt bra. För det var väl han franska regissören som gjort trean, va? Ja, så gillar han den, här, som, den lilla killen som sitter på ryggen på folket sen. Jag tror inte vi kommer någonstans i den egentligen. Alltså. Men sen såg jag någon film där med Naomi Rapace, eller den före. Ja, Prometheus. Ja, den var bra. Jag tycker vi kan helt ta och byta en. Nej, men nu diskuterar du, gillar du inte den? Nej, jag skulle inte säga att jag gillar den överhuvudtaget faktiskt. Men jag tycker att hon är en bra skådespelare, det är bara för det. Ja, hon kan ju vara att även hon är en bra skådespelare. Ja. Absolut, och det köper jag. Ja. Det är inte liksom hennes skådespelarinsats som är problemet med den filmen, utan det är väl hur de dödar hela mytologin gällande Alien och hur vissa saker sker och ja, men hur den här tidigare versionen av Alien ser ut där och att det är så superdata. Det är så liksom, det är så uppenbart data. Alltså det är nästan värre än Alien 3 skulle jag faktiskt säga ändå. Jag blev nästan besviken på slutet. Jag hade förväntat mig typ en tvåa på den. Men det kom ju en tvåa. När då? Ganska länge sedan. Ja, det okay. Det ska komma en serie snart. Ja. En Alien-serie också. Ja. Så jag tror Ridley Scott har något med den att göra också. Mm. Men vi ska, nästa avsnitt ska jag prata serie. Mm. Ja. Men det här är ganska bra, för du pratar om det här. Mm. Och då, Alien är ganska hypat och sånt där. Mm. För mitt andra ämne är faktiskt att inte tro på hypen. Jag kan inte hjälpa så här, vad jag än gör, så jag fastnar på så många hyper hela tiden. Alltså så här, jag är så naiv. Jag är som en fisk som bara gapar på en krok och bara... Ja. Vi har ju en gemensam hype där i början för något år. Var det förra sommaren eller var det förra hösten? Ja, det var i våras var det väl? Ja. Då pratar vi väldigt mycket om ett spel. Ja. Mm. Och det är ju precis det, att inte tro hypen. Och vi pratade ju då om, vad heter det? Cyberpunk. Ja, Cyberpunk 2077. Ja. Mm. Just det här att på något sätt så lyckas ju folk bara chasa upp. Mm. Liksom de här Prometheus-filmerna, att det var Ridley Scott kom tillbaka. Ridley Scott gjorde ju första filmen. Mm. Och sen inte gjort någonting mer där. Mm. Men att han då skulle komma tillbaka för att så här... Det här är grundhistorien från Alien, hur Alien blev Alien. Mm. Och du vet att ja, man blir bara så besviken liksom när... Jag blir besviken. Att bara alla är typ ja-sägare runt de här personerna. Mm. Eller så här, ja. Men det var samma sak med Battlefield. Först gjorde de i Battlefield 1. Mm. Sen kom Battlefield 4. Eller vet du, andra spelet. Och det var ju hur dåligt som helst. Ja. Ja. Battlefield 1 är fortfarande det bästa Battlefield-spelet jag någonsin har spelat. Förutom Battlefield 4 då. Mm. Så nu kommer de ju också. Nu är ju den här hypen på Battlefield 2024. Jag har sett lite klipp. Jag spelade också lite demot. Men det var ingen bra. Jag gillar inte Battlefield. Men jag är hypad på Call of Duty. Den hypen jag har nu, den är riktigt stor. Mm. Mm. Ja, men det är kul. Men har du testat något av den nya Call of Duty? Eller är det... Nej, de har inte släppt betan än. Men varför hoppar du på just den här hypen då? Ja, men det är andra världskriget. Jag gillar andra världskriget-spelen. Jag menar, nu Battlefield kör på framtidsspel. Call of Duty går tillbaka. Ja. Det får vi se hur den mottags. Men jag ser jäkligt fram emot det. Mm. Spännande. Ja. Ska vi ta nästa punkt? Ja. Mm. Sveriges bästa skådespelare. Sveriges bästa skådespelare? Ja, okej. Ja, ja. Har du någon take här? Vart vill du komma? Ja, jag tycker fortfarande att Micke Persbrandt är på topp ett bland svenska skådespelare. Sen tycker jag också Joel Kinnaman och Jakob Eklund. Okej, spännande. Mm. Vad tycker du är just med Persbrandt som gör honom till en bra skådespelare? Persbrandt, jag gillar hans karaktär, han har alltid bra spel. Jag gillade inte honom förut, men när man lyssnade på hans podd, när man fick följa med honom på den resan han gjorde när han gjorde den här utredningen om bipolär, då blev det mer känslor. Och det var där jag började gilla honom.
Så har inte du också någon skådespelare som du har liksom, wow, det visste inte jag, honom älskar jag nu liksom? Inte just att jag säger, jag visste inte något om honom eller så, men jag tycker kanske att en av Sveriges bästa skådespelare, och det kanske var hans faktiskt, en av hans första filmer, och det är Stellan Skarsgård i filmen Den enfaldige mördaren, heter den. Det är ju Tage Danielsson som har gjort den här för mig. Och det är ju en av de så här, så han är så jäkla bra där. Men det är ju också, och att han då är harmint och så här, så att han är bara en liksom, för de andra i filmen bara en, han är inte en riktig människa utan han är bara en sak liksom, eller så här, han kan man hantera hur man vill. Och jag tycker han fångar det på ett sånt jäkla bra sätt, typ. Så jäkla fint, så här, han kämpar och du vet, han har tagit lån av direktören som jag tror att det är Tage Danielsson som spelar honom. Och så ber han om att få för det är julafton typ, att kunna betala tillbaka senare. Och då så visar direktören, ja, men du skiljer mig typ så här mycket pengar. Och så tar han dem och river dem framför honom och slänger i en eldstad och pengarna brinner upp. Och det är så här, det är ett sånt, det kommer nog alltid bära med mig, för att det är ett sånt extremt kraftfullt, sån kraftfull scen i svensk film. Alltså det är nog typ den bästa svenska scenen bästa svenska scenen filmad. Nej, alltså. Ja, det finns nog bäst. Alltså jag tycker nog den här, eller ja, jag har inte sett den, men den scen som är stark, det är den här, vad heter det, Män som hatar kvinnor, de scenerna, det är den filmen, har du sett dem? Ja, jag har gjort det. Ja, och även Ondskan också, det är också en riktigt bra film. Att... Ja, men den kom också rätt bra faktiskt. Ja. Såg den väldigt mycket när den kom. Men det med Persbrandt tänkte jag också. Någon i en film som jag tyckte han var väldigt bra, det är ju en film som han gjorde med Anna Odell. Eller var Anna Odell som gjorde filmen, han var med i den. När det skulle vara Anna Odell, Persbrandt, de skulle ha som skådespelare som också skulle spela dem. Och vad som skulle typ hända. Den är jättesnurrig. Men om det skulle liksom så här, dels vad händer när Persbrandt och Anna Odell typ låser in sig i ett rum. Men det är också att det är två skådespelare och en som ska spela Anna. Ja just det, den goda sidan av Anna och sen den onda sidan av Anna. Och sen som en som spelar den onda sidan av Persbrandt och sen den goda sidan av Persbrandt. Och typ hur de interagerar med varandra, alla de här olika personerna. Det var så sjukt skev film alltså, men jäkligt bra. Vad sjutton heter den då? Har jag missat den? Jag kan kolla. Ja. Jo, men det är ju den här filmen X och Y. Nej, den har inte jag sett. Nej. Men den ser verkar vara någon rolig. Den är sjukt skruvad. Ja. Men jag kollade på den i typ 2 eller 3 sittningar för att det blev ganska mycket. Liksom, det var ganska arty och lite så här. Men jag tycker att den där var Persbrandt faktiskt klockren. Men annars när jag sett den i Beck och annat. Det är liksom, han brukar oftast bara, han har ju oftast bara en roll som är just den här typ, vad heter han? Gunnar-rollen. Men han brukar ha den i andra filmer med liksom. Och det är det som är, man måste kunna vara lite mångfacetterad. Men, och det visar nu ju då ju för sig i den X och Y. Ja. Men han ska ju också spela i den här kommande serien om Palmemordet, så det ska bli väldigt spännande att se. Den är jag hypad på. Vi skämtade ju lite igår om att det hade varit kul om han spelade Christer Pettersson. Kille P. Ja, om jag sätter alla mina pengar på att han kommer vara Christer Pettersson. Också. Tror du det? Ja, jag tror det. Vi får se. Ja. Mm. Ja, men vad gött. Ska vi du hade en tredje va? Nej, men det är faktiskt inget bra. Nu är det klart. Du känner dig nöjd? Ja. Ja, men då var det här det första avsnittet av 350 program. Ja. 365 dagar eller vad den heter. Ja. nej men det här premiär, men det känns bra det här på den. Det kan bli något premiärprogram av Gott i kaffet. Ja, precis. Jag hoppas att ni har funnit någonting som har varit intressant att lyssna på. Ja, och att ni fortfarande har lite kaffe kvar i koppen. Annars är det bara att fylla på. Precis. Så hörs vi nästa gång. Det är vi. Ja. Hej. Hej.